Nu ska vi se. Så där, är det okej nu? Vi testar. Så där, är det okej nu? Fint. Vi testar. Då testar vi här då. Kolla vad det finns för options. Pixel limit. Epic. FX volume. Action pad skin. Vet inte vad det är för någonting, men jag kommer spela med tangenter så att vi kör en sån här. Encounter control. Who knows what the fuck this is? Surface control, tutorial hints. Vi börjar med tutorialsen, vad jag aldrig kört innan. Types of starports and cities in the galaxy. All the galaxy's current problem. Oh my fucking god. Hoppas det är långt, alltså. Hoppas det är långt spel. Det var allt som fanns. Okej. Okay. Vi kör en introduction först. Nej, det är på YouTube. Vi kör från början. Spännande. Oh. Welcome to Project Daedalus, the maiden flight of humanity's first jump-capable ship. Please select four crew members who will pilot the ship to Alpha Centauri and back. Their specialized knowledge and skills will be crucial for exploring this new frontier. Arkeolog. Hon ser lite ärrad ut. Så att man kan snurra dem som är dota. Mm-hmm. Join us on the accommodation of our sponsors at the Minerva Consortium. She brings a lifetime of archaeological experience. Blah, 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 blah. Okej. Så att hon är arkeolog och säkert bra om det så att man får lite artefakter och sådär som man inte riktigt känner till. Okej, så nu en testpilot. En engineer också. Okej. Okay. Major Lander Repair är hans favorit här då. En engineer, vänta ett slag. Ska vi se. Engineer. Dr. Alessandra Iacovelli is the head of the EASA Engineering Corps responsible for the Knossos Drive. Okej, så hon är bra på motorer. Personal equipment for repairing devices. Okej, så hon kan fixa om man har några extra items, antar jag. En botanist. Ja. Oh. Sen har vi en teoretisk fysiker. Vad gör han för någonting? Han är en tablett. Det kan inte vara någonting speciellt. A rare mind working on theoretical mathematics of subspace navigation. Okej. Okay. Matematik eller någonting. Han kanske kan sånt. Astronaut. Major hull repair låter spännande och bra.
researcher. Okej, okay. Och han har en liten sprayflaska. Den hade ju vem som helst kunnat ha. Ja, okej. Okay. En researcher kan vara bra, men det tror jag var en gör för någonting. Mission planner calls for help. Lite svårt att säga vad hon gör för någonting, men hon är mission planner. Sen har vi en... Everything a scavenger needs to harvest wrecks and ruins. Okej, så jag kan sno saker. Gillar det där alltså. Jag tror vi kör en greedy play här. Civilian observer. Video chronicler. Okej, okay, så hon kan blogga om saker och ting. Ja, jag tror på han, den här snubben. Greediness. En researcher. Arkeolog. Och astronauten. Tror jag. Kan man ta bort honom? Sätta henne som nummer ett. Det är nog bra. Jag hade tänkt mer. Arkeologen, ja. Okej, okay, perfekt. Så hade de här flugit ut i rymden sen så... Man kan ju inte tänka sig att den här... Att space, hon ser inte så viabel ut att skaffa barn alltså, men så att det här Simon Castillo tillsammans med arkeologen Shubhan Hartigan, det är de som får föra rasen framåt. Härligt. Okej, okay, bra, ship. Okej, okay, här har vi ISS Ulysses, ISS Endurance, ISS Discovery. Okej, okay, vi har tre skepp. Den här är rätt balanserad. Den här har mer hull strength och fuel tank, vilket jag gillar. Kan inte åka så långt. Jävligt slö att köra med. Den här andra sidan har mycket mer manövrabilitet. Den kan lasta som ett djur alltså. Den här kanske känns mest balanserad, ärligt talat. Vi tar den. Lander. Okej. Vi har tre stycken där också. Odyssey. Fan, är den här bättre? Den har lite mer probe efficiency, lite mer device slots. Den här är Serenity ju härligt talat bara bättre. Den har en mer i storage. Om det inte är något speciellt med att cargo space här är antingen 4x2 eller 3x3, att man kan ha lite större saker, lite som Diablo-hanteringssystemet. Sen har vi Pathfinder som är till skillnad från andra har mer fuel, men det är mycket lättare att dö alltså, och mycket sämre. Nej, det måste vara Serenity alltså, den känns ju bäst ärligt talat. Garon, Garon! Sid. Eftersom jag sett min gode vän Quill 18 spelar det här. Är det det jag vill köra också? Nej! Den kör vi. Start. Explorer mode eller rogue mode. Vi börjar med en explorer mode. Okej, okay, vad är det här någonting? Start from Earth. Learn the basics. Det måste vi kanske göra. Lift off.
by pointing above your lander and using thrust. 10, 9, okay. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, here's what's coming, 2, there. 1, massage. Lätt som en plätt. Lätt som en plätt. Alrighty man. We need to visit the Schiaparelli mining colony on Mars to collect exotic matter for the jump. Fly to Mars marked on the minimap, enter orbit and land. Vi har en karta om vi trycker på W. Så vi kan... Vi ska dit, det är rätt utsträckande, det är Mars. Vi åker nu runt jorden. Vi kan inte se någon måne riktigt. Kanske inte är med. Use thrust to accelerate your ship, retains momentum and is influenced by the gravity of celestial objects. Reduce speed, turn your ship against your trajectory and apply thrust. Use the minimap and gravity wells for navigation to boost speed and save fuel. Jag önskar att jag kunde... Det var duktig på det här, va? Okej, space för att... Autopilot. Vi har en thrust och en boost. Boost is much stronger. Boost is helpful for... Fast turns. Thirst is better for delicate maneuvers such as orbiting planets. Okej, då får vi börja med en boost, antar jag. Och vi är här. Och vi ska hit. I suppose. Nej. Jag är på helt fel ställe. Vi får köra ett varv runt solen i så fall. Vi använder oss här av solens trodde jag. Nu riktar vi oss ungefär emot. Får sakta ner lite grann. Vilken jävla fart vi hade. Och jag antar att vi... är i omloppsbana. Men är vi vid rätt planet? Eller? Jorden, månen, Merkurius och Mars. Mars måste vara den inre planeten här. Jag flyger till Jupiter. Eller? Nej, Mars måste väl vara det här. Vi är här. Mars är precis utanför. Okej. Efter ett varv runt galaxen så är vi på rätt ställe i alla fall. Fly to Mars, enter orbit and land. Här har vi vår lilla bas. Okej. Medical kit. Salvage kit. A critter repellent. Major hull. Replating. Crystal skull. Jag vet inte fan vad den här gör för någonting, men hon kanske är så jävla bra så att det är värt det. Quartus.
Här har vi dem. Alla ser ut att må bra. Regelbunden rytm. Exakt samma puls. Professor Lebedev ser ut att ha lite... Och Simon. Det fan vad det är för EKG-avledning alltså. Men deras P-våg är mycket större än deras ST-sträcka där som ser lite konstigt ut. Vi får anta att man bara svängt den här om vartannat. Att det är fel håll. Mercurius-komplexet är 180 millisekunder. PQ-tiden ska vara max 220. Så har de här ett AV-block. Jaja. Det kan man leva med. Resources. Use the refinery to convert resources or patch the hull. Vad säger de? Rare resources offer greater benefit. The life support system depends on fuel. Keep an eye on your fuel reserves and convert gases to refill. EM, what is that for thing? Electromagnetics, another thing, is required for interstellar jumps, convert minerals to refill. Metals can be used to patch up both ships and liner hulls. The refinery is less efficient than finding or trading resources or fuel and repair kits. Skönt att jag har det när jag börjar. Jag har använt lite grann av gasen här, ärligt talat. Vi kan använda det här för att få upp lite fart med som det behövs. EM, vi har ingenting där. Ship repair bench, okej. Okay. Lawn Lander Bay och sen så då Blowout om man inte vill ha skiten. Smukt landaren. Check the lander status additional modules that improve lander performance can be found during the journey. The lander is crucial to your mission, don't jeopardize it. I won't. Or will I? Lander engine, lander drill, lander probe, pilot ejector. Woho! Empty slot, abandoned lander, det ska vi absolut inte göra. The bridge. Check the bridge status. Shields protect from enemy fire. Weapons can be used to fight enemies and mine resource asteroids. Take care of the ship. Modules which with defects may malfunction. Use the lab resources to keep ship in one piece. Core mining laser. Exotic matter tank. Cool. Fuel tank ship hull. And the database. Check your mission, quest and diplomacy status. Access the galaxy map during star system travel. Okej, okay. Logbook. Ja. Location. Comms. This is a communication hub for your ship. Ask about subjects. Show items of interest and engage in chitchat. Kan vi ask? Det finns ingenting här. Så att jag tar vid vår tillväxt. Och sen så landar vi. Ja, das ist herrlich. Okay. Man får liksom lite grann dutta så här på sin... knappen där så att man får en perfekt landning. Ooh. Nice. W. Okej, okay, professor Lebedev är nu i skiparen i container. Welcome to Mars. IASA, International Agency of Space Agency kanske. Got your freshly brewed animator right here ready for transfer. Och då antar jag att vi är precis på samma ställe fast här i KOM så sitter vårt eget skepp, inte på Mars. Vi fyller upp skiten. Yeah, wait a sec. I got another present for you. The boss wants you to test out a new prototype shield generator while you're out there. Shouldn't have any trouble fitting it, and at least it'll protect against energy bursts. Continue. Safe travels, bring us back as open here. She apparently out. Acquired experimental ISH shielding. Okay. Kan vi ha någonting här? You can go to the box, back again. Okej, vi kan inte göra så mycket mer. Vi kör väl då. Thrust, R thrust, reverse thrust. Okej. Man behöver inte gå så
kostar så mycket att då sparar man kanske lite bränsle. Det är härlig musik i den här. Ship was refueled in orbit during lander mission. Det var väl fruktansvärt tur. Alright. Continuar. Preparations for jump. We need to return in orbit. Put the antimatter into the start lab and install the shield. Open the ship menu, go to the lab, select your shield and choose a chrono to install it. Select the EM tank in the lab and choose a chrono to fuel the jump drive. Experimental ESA chain. But I need to find all the operators we can find. Oh, good grief. I just plug it in, yes? I can handle that. Okej, garanterat henne. Installerat. Vi går till vårt resources. EM refinery. Select the mineral from the cargo containers to refuel. Ja, oh, inte riktigt något sånt. Select the EM tank in the lab. Okay. Lab EM tank. My turn. Okay, no problem. Clear the tank. Good. Complete refill. Om vi kollar i resources så är den full. On thrust and boost to activate the blah blah. Okej. Och en IASA är då Sveriges IT-arkitekter. IT-arkitekter. Härligt. Och en parsec är en längd. En parsec är alltså 3,26 ljusår. Okej. Okay. Avståndet till Vintergatan. Solen är 8,6 kiloparsec ifrån galaxens centrum. Vintergatans radie är 12-15 kiloparsec. Så att vad var vi? Typ 20 000 ifrån? Parsec alltså. Det kanske är två Vintergatans radio. Och jag menar, vi drog ju en Vintergatans radio ganska snabbt. Så det här kanske tar två dagar att ta sig tillbaks. Kanske. Point to rotate. Apply thrust to move. Okej. Okay. Follow the white arrow to find a jamming signal. Oopsan, vi körde in i ett litet miniföremål. Trots att vi är i rymden så har det här ändå en viss resistans i luften här. Kanske så att vi det känns mer som att man åker på en isbana. Vad man säger så. Jättefin liten sak.
Whoa. In all my days, I never thought, yes, business first. Calling Deadless 7, this is Professor Lebedev. Do you copy? Copy that, beginning exploration of the sphere. Everything is built to a much bigger than human scale. Much of it is rusted over, giant glass capacitors crackle with the trapped lightning. No signs of presence. Suit sensor says air is ozone, nitrogen, and a few identifieds, and, okay, final door. Power still seems to be on. Looks like it's expecting some kind of signal. What signal should we send? Utropstecken är lika med frågetecken och en sån här tiled. Vad blir det för någonting som man sa i detta? Om man googlar det hittar man ingenting. Framåt slash och procent och ett. Hur får man in lins? Det är någon som har skrivit som ett ja, garanterat det finns 68 900 resultat på den andra. Så det är klart att vi börjar. Wait. There is some computer terminal here. Translated everything I say into symbols. It looks like it might be compatible with our technology. Some come and collect it. Then I try to send the signal to me. Install it. Have you installed it? Send the code. The gore is curling open, like a flower made of aluminum. Walking through it, endless tunnels leading in every direction, but soft blue lights are heading to some kind of control center. There's a cradle in the middle of the room, attached to the ceiling by wires. There's something inside it, a glowing cylinder. I can't explain it, but it calls to me. Oh, we're picking keystone. Give me the keystone. Alltså, det är för härligt. Oops, han sa. Om vi då har här den här härliga The Bible who was baptized on his death. Ursäkta. Hittar här delen av Da Vinci-koden han vill ha The Keystone. Beyond the Da Vinci Code. Jag hittar inte. Vi fortsätter. We got the keystone. Okay, the sphere's hold on us is gone. We can leave the space graveyard and the system whenever we like. Leave. Det bara trycka leave, så vi måste försöka köra igenom den här utan att skada oss själva. Eller någon vi älskar, för den delen. Drill for metals on a nearby space planet. Något sånt kanske?
Where are you? Gör den stor. Vi drar ut den lite grann. Vi drar in den lite grann. Härligt. Let's land. Okay, hold space to drill. Om man gör så här. Man måste ner lite i alla fall. Sista minuten. Så. Nu finns det förhållande ingenting där. Då kör vi. My suit's visor fogging up. I'm in a dense jungle, vines everywhere, trying to tear through my suit. Venus flytrap-like creatures, bigger than a bug, snap at me if I get too close. Can barely see anything through this damn visor. Let's explore. I found an ancient container. An ossuary. I found an ossuary. It's a chest box, building, well or site made to serve as the final resting place of human skeletal remains. Okay. Rotting wood. Inside a few small bones and one large polished one, all wrapped in red velvet. Let's take it. Part of ancient war. So what do we got? Okay. Let's go. We have the max bränsle kvar alltså. Så fort man kommer upp till den här linjen och bara klickar en liten gång till så tar man bort den till planet. Okej. Okay. Om vi går in till the lander hull is a little bit damaged. I don't care. Look at me again. Just about all the way around, sir. Also, it's a sneer landing in the air.
ställa allt det här som helium är någon slags gas. Ja. Skönt, man kan skippa det där. Ska vi se vad vi har i köpet. In the lab. We have the respawn of Ptah. My expert opinion. Kan inte du analysera den här? Nej, okej. Okay. Little lightning in a bottle. Lifetime studying it. Men de verkar inte kunna göra någonting med den. Det är inte som King's Quest att man kan dra dem. Nej. Vad har vi för någonting på våra quarters? Vi har fullt med massa skit. Repair hull. Refill the EM. Refill the fuel. Refill the fuel. Okej. Okay. Jag tar vi använder allt vårt helium här. Gärna full. Ship repair. Gött. The lander bay. Nästan helt. Okej. Okay. Refill the EM behöver vi inte göra än. Så att vi behöver egentligen ship refinery grejer. I suppose. Kan vi åka ner här igen? Jag tror inte det, vi har minat allt. Eller? Vi testar. Moin. Oh, hydrogen absorber polluted. Jag förlorar lite hälsa här hela tiden. Nej, så jag antar att det här är helt outminat. Men vart? Till nästa planet kanske? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Är han gärd? Här har vi ett Nasus.
turn around. Let's turn around, Captain. Det där ser ju sannoliken spännande ut också. Weapons. Dags att pausa här. Vi